Hej, jag får lycka visa hur man kan bruka omform, funkna omform. Det vill säga att att det blir sån glöjande övergångar i mitten till imiska objekten och en slide. Vi spelar att skala fram nu om blommor. Så jag finner med en slide vi nu kan blomma eller tås om. Och att hentan här blomman hon ska växa, bli större. Och så tar jag för i den nästa sliden så är det hentan som ska bli stor och så framvägs. Det börjar vi att köra allt det som vi ska bruka in i sliden. Jag kör in och en slide, det så jag tror blommor. Och så tar jag och kopierar det stand här i och kopierar det, Ctrl-C och Ctrl-V för att kopiera det. Jag kunde inte haft högra klick, kopiera och högra klick och sätta in. Men nu får jag så in i det tredje slide här på en till nästa slide här blommor och se att hantan ska så väcka fiskar, snacka om hästar så att jag växer om blommorna. Så tar jag åter sig Ctrl-C och Ctrl-V, kopierar hela sliden vid de stora blommorna och nu myntjarna, ser hur som ska bevega sig, myntjarna och till hela stora. Och det gör så ena för tre, Ctrl-C och Ctrl-V om man här. Och den tredje sliden, hon vill på hämta maten. Och så ser att rosen ska bli stor. Men jag må säga vi PowerPoint att du skiftar från en här slide till en ära så ska det göras på en bestämd mat att ska vara sån läcker glöjande övergång. Så markerar dessa sliderna att vi jag kan hålla sista till första och hålla shift och kontroll när shift och så pilla den ner eller kan stanna till första och hålla kontroll när vi av tastaturen och klicka och alla det som skulle ha hänt här övergången. Så får jag upp i övergången och se omform till att jag nu är alla redan på hända maten. Och i nästa videoklippet så får jag visa där hvordan tar man så ut til tenteret. Det er F5 som er knappen til å vise noe framløp. Eller kanskje klikka hendene alt nye at lagre som er slideshow. Takk for det. Så just om man lette.